Han blev advokat och delägare på advokatbyrå innan han fyllde 30 år. Han har skrivit flera rättsvetenskapliga verk och har varit ordförande för advokatsamfundet. Nu blir han ny domare i Högsta domstolen vid årsskiftet. Välkommen hit, Stefan Lindskog. Tack så mycket. När du var så där 13-14 år så ordnade din farfar ett jobb till dig på ett tegelbruk. Nej, det var inte ett tegelbruk. Det var att bygga hus åt mamma och pappa. Mm-hmm. Vad fick du lära dig då? Att lägga ner lite arbete för att arbetet skulle gå fortare. Man fick alltid investera lite extra för att tjäna på slutet. Hur kunde det, på vilket sätt kunde det yttra sig? Ja, jag skulle skotta tegel i en skottkärra och så körde jag en rundel för att komma fram. Och då blev han arg för att jag inte flyttade bort hindren. För det skulle jag tjäna på det långa loppet. Okej, och vad fick du göra då? Jag fick lägga ner några timmar på att ordna bra förutsättningar för att kärra teglet. Och då var han nöjd sen. Då var han nöjd sen. Hur var din uppväxt? Ja, den var väl bra på många vis. Jag fick stor frihet och fick i hög grad klara mig själv. Men det var nyttigt och bra. Hur var dina föräldrar? Ja, mina föräldrar, de var unga. Jag var första barnet och pappa var väldigt fokuserad på att skapa goda förutsättningar för familjen. Komna från enkla förhållanden, bägge två, och det präglade väl uppväxten. Du har ju tagit med din elgitarr för att jag hade önskat att du skulle ta med den. För att för mig så är den här väldigt sammankopplad med dig. När började du spela? 14-15 års åldern. Vad har musiken betytt för dig? Ja, det har alltid varit ett annat liv som jag har levt. Både som lyssnande och som spelande. Vad är det för musik du spelar? Det började ju som det alltid började med ungdomar, med pop som gick över till rock, som gick över till blues, som gick över till jazz, och idag är det stort sett bara jazz. Idag är det jazz. Hur mycket spelar du nu? Det är av och till. Det är inte så ofta ihop med andra. Det är lite konstigt med gitarren, för om man lärt sig det en gång så sitter det ganska bra. När jag träffade på dig första gången, det är inte så jättelänge sedan, det var när du var ordförande för samfundet och det var på ett årsmöte i Stockholmsavdelningen där en revolutionär del av advokatkåren försökte kuppa det här mötet och då blev du väldigt, väldigt arg. På ett ganska för advokatkåren ganska okonventionellt sätt. Du skrek och var heligt förbannad helt enkelt. Vad säger det här om din karaktär tycker du? Jag har väl ett temperament. Nu tyckte jag inte att jag skrek. Jag tyckte att jag var tydlig och bestämd och det var snarare kontrarevolutionärt än revolutionärt. Men jag kan nog säga ifrån vad jag tycker när jag anser att omständigheterna motiverar det. Mm. Hur kommer det sig att det blev juridik för dig och inte musik eller ekonomi? Eller? Ja, det är tillfälligheter. Jag hade en kamrat som började läsa juridik och sa att det var intressant och så hängde jag på och så blev det så. Vad tyckte din pappa och din farfar om det? De var inte så där odelat positiva. Det var mer förväntat att jag, det var absolut förväntat att jag skulle läsa. Som den första i generationen som fick en chans till utbildning så skulle jag läsa. Men det var väl ekonomi de ville jag skulle läsa. Men var de besvikna då när du valde juridiken istället? Nej, återigen så fick jag göra som jag ville. Men det hade nog uppskattats än mer än jag läste ekonomi. Hur var det sen då? När de har sett på ditt liv så där nu några år senare, hur såg de på det då? Ja, kanske lite förundrat över att det trots allt gick så pass bra som det gjorde. Mm. Var de glada? Ja, klart. Redan när du satt ting på Mölndals tingsrätt så stötte du på Folke Wistrand som på vilken den byrå som du är delägare nu, det är en byrå som han var med och startade. Vad kom han att betyda för dig? Ja, jag reagerade ju första gången jag träffade honom därför att han var ju en gigant med små medel. Han behärskade rättssalen och jag bestämde mig att en sån ville jag bli, så han blev min förebild. På vilket sätt kom han att prägla dig? Vad var det för särskilda egenskaper han hade? Effektiviteten. Han var väldigt fokuserad och effektiv. Mm. Och man fick lära sig att lägga så lite energi som möjligt för att få ut så mycket effekt som möjligt hela tiden. Kan du ge ett exempel? Ja, inlagorna skulle inte vara längre än vad som nödvändigt och man skulle se till att ha en klar uppfattning om vad det hela handlar om så man kunde skära bort dödköttet om man får uttrycka sig på det viset. Men det kan ju kräva väldigt mycket arbete för att just skära bort
dödköttet. Jo, men det var ju nödvändigt att få en strukturerad uppfattning om vad det hela handlar om och följa den uppfattningen. Så att medvetenheten om vad man höll på med, den intellektuella medvetenheten och konsekvenserna som man drar av det, det var vad jag lärde mig, tror jag. När du var 34 år, då var du alltså redan delägare på en advokatbyrå och du hade kommit ganska långt. Då publicerade du också den här boken, som ett tummat exemplar som jag har hittat i vårt bibliotek. En bok som väldigt många använder sig av. Mycket små bokstäver. Som är din avhandling, som du sen blev docent på. Hur gick det här till egentligen? Du hade också tre små barn vid den här tidpunkten. Ja. Det där andra upplagan, första upplagan, såg lite annorlunda ut. Men den var ganska tjock också. Ja, det var ingen större skillnad. Nej. Ja, det var helt enkelt ett mål som jag stötte på som var så intressant och spännande och som gällde kvittning. Så att i takt med att jag studerade för att behärska juridiken i målet så började jag skriva och sen tog skrivandet överhanden. Lite festligt var att målet avgjordes av Högsta domstolen precis samtidigt som jag var färdig med avhandlingen. Ja, så det här gick de parallellt med varandra, de här? Det gick precis parallellt. Avhandlingsarbetet började en tid efter målet och målet avgjordes en tid för att avhandlingen var klar. Hur var det som gjorde att det här var möjligt? Hade det varit möjligt om du hade skrivit om någonting helt annat? Det tror jag väl har varit möjligt att skriva någonting helt annat, men det hade inte varit möjligt för mig att skriva utan att samtidigt vara praktiskt verksam. Interaktionen mellan det dagliga juridiska arbetet och de teoretiska övervägarna som krävs för att skriva, den var nödvändig för mig. Ja, för jag tänker också att just den skapande processen är ju inte bara att man sitter och skriver, utan det är ju framförallt tiden däremellan där man liksom funderar. Ja, många ställer ju frågan, hur kunde du skriva eller hur kan du skriva samtidigt som du arbetar? Jag bara vänder på det och säger att jag kan inte förstå hur jag skulle kunna skriva utan att arbeta praktiskt. Det hänger ihop. Du blev ju advokat redan 1980 och du har också varit ordförande för Advokatsamfundet. Vad tycker du om advokatkårens utveckling under den här perioden? Ja, det går ju olika riktningar. En riktning, positiv riktning, är att de unga är väldigt målmedvetna, de är välutbildade, de är engagerade. Men fokus kanske inte är på den riktiga advokatrollen som man skulle vilja se det. Och det hänger också ihop med att byrån har blivit större och mer konsultföretag. Den där gamla kärnadvokaten som man vill se i varje ledamot av samfundet möter man allt för sällan idag. Vad står den här gamla kärnadvokaten för? Ja, det är vissa värderingar som har att göra med oberoende, integritet, att man alltid sätter klienten främst och inte tittar så mycket till plånboken. Gör man ett bra jobb så blir det förhoppningsvis lite i den också. Men betyder det här att samfundet har misslyckats med att föra den här känslan eller innehållet vidare? Ja, inte samfundet. Vi har ju advokatutbildning idag som är väldigt bra och fokuserad på det. Men däremot kanske vi äldre kollegor har misslyckats med att fostra de yngre. Vad borde vi göra? Ja, tydligare mentorsystem med tydligare inriktning på advokatvärlden. Inte bara att lära upp de unga att vara konsulter. Du har ägnat en stor del av din karriär åt att processa. Och anses ju vara väldigt, väldigt bra på det. Har du några tricks? Ja, det finns väl olika tricks. Men kanske det absolut bästa trickset heter trots allt hederligt förarbete. Att lägga ner möda på att få en tydlig struktur. Och inte överbelasta målet utan att låta principerna framträda så att domstolen förstår. Hur gör man för att hur vet man att domstolen förstår? Man måste lyssna. Ja, all kommunikation, domstolsprocessen är också en kommunikation, så gäller det att lyssna mer än man talar. Så att man uppsnappar vad som händer och kan förhålla sig till det. Och det märker man ju på domarens frågor. Man märker på vad domaren antecknar. Det finns massa små saker som man måste ta till sig. Och upptäcker man då att vad man säger inte går fram, då får man pröva på en ny vinkel. Du har ju också varit inblandad som ombud både i Trustorhärvan och i Skandalen kanske man kan kalla det för. Vad tycker du att de här målen säger om svensk näringsliv?
Det är i varje fall tröst och ren tillfällighet, det säger inte så mycket. Sånt där kan alltid hända i alla tillfällen. Skandia är lite mer komplext. Möjligen kan man säga att det säger att allt för mycket tjänstemannastyre och för lite ägarkontroll är dåligt. I Skandia var det dessutom speciellt på det viset att där fanns en särskild kategori, livspararna, vars intressen hade alldeles, deras intressen var alldeles för lite representerade. Jag förstår. Är något av de här målen det svåraste och mest spännande mål du har haft, eller är det något annat? Ja, det finns många mål som har varit svåra och spännande. Det kan vara komplicerat på olika vis, men kanske det mest spännande jag haft rörande trust, och det var när vi fick till stånd en tvångslikvidation efter domstolsprocess, en fullgången domstolsprocess i ett tvistemål som handlades på ungefär en månads tid från stämningsansökning till dom. Det där visar att domstolarna kan om det bara behövs. Var det någon särskild domare som handlade det här? Ja, det var Peter Prohm. Ja. Är han din favorit? Bland domarna så är jag en av mina absoluta favoriter, ja. Trevligt. När du tillträdde som ordförande för samfundet så gjorde du samtidigt också ett personligt utspel när det gäller äktenskapsbalken. Ja. Kan du berätta lite om det? Ja, den tanken var väldigt enkel. Att allt resonemang kring det här med äktenskapet byggde på att man inte särade på tre olika förhållanden. Det juridiska, det religiösa och det moraliska. Och min tanke var att varför kan man inte begränsa lagstiftningen till det juridiska? Och varför kan inte de som lever samman få ett samlevnadskontrakt reglerat i en balk alldeles oavsett sexuell läggning eller alldeles oavsett om de har ett sexuellt förhållande? Man kan ju tänka sig två bröder eller en bror, en syster eller mor eller son. Udda konstellationer som finns på landet men som lagstiftaren nu inte bryr sig om. Jag tyckte det var så konstigt att en sexuell relation skulle vara inkörsporten till det här samlevnadskontraktet. Men skulle man kunna tänka sig också att en delägarkollektiv i en advokatbyrå till exempel skulle kunna då leva i en sån här samvaro? Ja, teoretiskt är det möjligt att tänka sig att de bor under samma sak och delar samma kök och så vidare. Men det är ju en ganska absurd tanke. Men du tänker alltså att det här är människor som lever tillsammans, ja, under samma... samlevnadsförhållande. De behöver ju reglera sitt samägande på ett bra sätt. Det är inte så lätt att göra kontraktsmässigt. Det kan lagstiftaren dra upp riktlinjer. Och det skulle stå öppet för dem som vill ansluta till detta. Sen kunde kyrkan ta hand om det religiösa som kyrkan vill. Men du skulle inte, alltså det finns inga, du ser inga moraliska problem då till exempel med att en man skulle kunna leva tillsammans med 10 fruar eller, inte, eller vice versa? Inte från juridiska utgångspunkter, det är ju fråga om privatmoral. Mm. Om man nu tänker sig att en man lever ihop med 10 hustrur, skulle 9 av dessa hustrurna inte vara förtjänta av rättsordningsskydd bara för att de har valt en annan samlevnadsform? Ska samhället vända dem ryggen då? Det tyckte inte jag. Nej. Nu ska ju du snart bli domare i Högsta domstolen. Hur förbereder du dig, du som är en förberedande människa? Ja, det första jag gjorde var att läsa igenom vilka prövningstillstånd som var meddelade. Så jag hade en uppfattning om vad det skulle handla om. Och en del verkar spännande, så det tittar man ju lite gärna på juridiken på. Sen läste jag in Welandsson, rättegång 6, överrättsprocessen. Och så har jag läst lite straffrätt, inte så mycket, men lite grann. Lite grann. Vad tror du att du kommer att tillföra? Ja, praktiska erfarenheter till en början. Jag har ju varit väldigt fokuserad på sakföraruppdrag, historiskt även konkursförvaltaruppdrag. Och det finns kanske inte i den utsträckningen tidigare i HD. Förhoppningsvis också lite metodologi. Jag har sysslat med rättsvetenskap och har vissa uppfattningar om metodologiska frågor. Vad tycker du är problemen i Högsta domstolen idag? Ja, problem. Jag vill inte påstå att det är några problem. Det har väl varit dåligt med prejudikat på tvistemålsområdet. Och det hänger delvis ihop med det här med skiljeklausuler. Men annars vill jag inte säga att det har varit så mycket problem. Hur tycker du att kommer du själv att ta skiljeförfarande nu när du blir domare i Högsta domstolen? Till början ska jag absolut försöka undvika det. Det kan hända att av något skäl man gör något. Men i princip vill jag hålla mig ren för att koncentrera mig på det nya arbetet. Och sen då? Det får jag se. Det får se hur utvecklingen blir. Men det ideala tillståndet kan man ju säga att en domare i Högsta domstolen bara ägnar sig åt det. Så är det inte av olika skäl. Och det är svårt att se att det skulle förändras på kort tid. Men idealet är naturligtvis det. Tycker inte du att det är ett problem att det är så få stora affärsjuridiska tvister som hamnar i Högsta domstolen?
Från rättsbildningssynpunkt är ju det ett problem. Man kan förstå parterna som träffar ett skiljeavtal att man hellre löser det skiljeförfarande. Tror du att det skulle förändra sig om domarna i allmänna domstolar lät bli att ha skiljeförfarande nu överhuvudtaget? Alltså det är ju en sida av det här med att domare är skiljemän som är bra. Det är att de lär sig lite grann om näringslivet. Det är viktigt. Och vänt på det, näringslivet har glädje av den resurs som består i att domare tar sådana här uppdrag. Mm. Där finns ju en symbios. Men jag har svårt att se vad man skulle göra för att övertyga näringslivet att mer gå till allmän domstol. I ljuset har vi lång tid processerna tar genom instansordningarna. Nu kommer du också börja jobba med brottmål. Hur känner du för det? Det ska bli intressant. Jag är ju samhällsintresserad och det är ju en yttring av samhället där man kanske kan få påverka rättsutvecklingen. Jag ser fram emot det. Du säger kanske påverka rättsutvecklingen. Har du några tankar kring detta? Nej, när det gäller brottmål får jag ha respekt för att det finns väldigt kunniga personer i högsta domstolen och jag kanske inte kan tillföra så mycket på det området. Men på det civilrättsliga området, finns det några principer där som du tänker att du skulle vilja utveckla? Ja, framförallt så gäller det domsmotiveringar. Ibland kan jag tycka att det är lite mycket fiktioner. Man förklarar saker och ting med något som kanske inte är den rätta förklaringen. Man säger att parterna får anses ha ingått ett avtal där de nog egentligen inte har gjort det, men det är den bästa förklaring man hittar. Om man kunde vara lite tydligare i det så hade det varit bra. Nu är HD tydligt idag, mycket tydligare än man har varit. Men det kanske kan bli ännu bättre. Det tänker du bidra med? Om jag kan. Om du kan. Hur kommer det nu att bli med din... Du har ju också en rosenodling, en ganska omfattande rosenodling, och du har ju också ägnat mycket åt jakt på de senaste åren. Kommer du ha tid för det nu när du blir domare i högsta domstolen? Eller kommer du bara att sitta och läsa rättsfall hela dagarna? Nej, jag tror, men det vet jag ännu inte, men jag tror att det är som så att jag kan planera min tid bättre. Och planerande innebär ju att jag får bättre möjligheter att sköta om rosorna och vara i skogen och jaga. Tack så hemskt mycket, Stefan Lindskog, för att du kom hit. Tack så mycket. Efter pausen kommer veckans juridiska nyheter från Pointlex. Och på onsdag är det sista programmet för säsongen. Då ska vi träffa tittarnas önskegäst, Kristina Lidehorn. Hon är en relativt ung jurist som redan har hunnit vara både advokat och driva egen verksamhet. Nu är hon chefsjurist på TV4 och det ska bli mycket spännande att träffa henne. Tack för ikväll.